Vilket alternativ ger värden på m och n sådan att x upphöjt till m multiplicerat med x upphöjt till n är lika med x upphöjt till m upphöjt till n. Och här har vi potenslagarna som gäller. Så vänstersidan kan jag skriva om som x m plus n och högersidan kan jag skriva om som x upphöjt till m gånger och om den här likheten ska gälla så ska alltså om jag adderar termerna så ska det vara likadant som jag multiplicerar samma då faktorer. M gånger n. Sådär. Så. Och om vi tänker då en halv gånger 2. En halv gånger 2 det är 2 2,5. Men en halv gånger 2 det är 1 så det funkar ju inte. 1 plus 1 är 2. 1 gånger 1 ett, det är 1. En halv plus en halv, det är 1. Men en halv gånger en halv, det är 0,25, så det går inte. 2 plus 2 är 4. 2 gånger 2, det är 4. Alltså måste svarsalternativet D vara rätt.